störst och vackrast i skogen. Jo, bo, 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 vem är väl bevandrad och mogen? Jo, bo, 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 bo är sina vänner så trogen, klarar vart problem. Vem kan svinga träskor på logen? Jo, bo, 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 bo. Men vad skärningen, har du fått dambesök, vår vän? Men du donnan, jag är väl ingen hund heller. Jag tror hon ler åt varenda karslok hon ser. Kvinnor är sannerligen oförbättliga. Men du, jag tror visst att lilla fröken försöker ställa sig in. Det finns bara ett sätt att nå de där löven. Hörrni, sluta bråka! Jag kan ju bli skadad! Stopp! Titta bara! Vad tänker ni göra åt mitt skal om man får fråga, va? Jag har inte en massa hår att gömma mig under, utan mitt skal är jag naken. Kan ni fatta hur det känns, va? De håller på att slåss där borta, damen. Ni borde kanske gå dit och sära på dem. Ni kanske kan få dem att sluta. Tack och lov att hon gick sin väg. Jag är ju inte precis uppklädd för någon flört just. Värst vad du ser hängig ut då. Så där, Inga, kan du ju bara inte gå omkring och se ut. Vi får allt lov att göra en seriöst genomförd ansiktslyftning. Bara vad ni har gjort. Det fattas en bit av skalet. Eftersom det var ditt fel så får du leta rätt på den. Tjo! Jaså, min sann. Det här är ett gammalt trick, vovar. Jag kastar iväg pinnen och ni kutar oss då och hämtar den. Apport! Grejhöjta! En gång till! Oh.
Inga blir svårare, vovar. Är ni klara? Detta kan ju bara bli oavgjort eftersom ingen hämtat tillbaka pinnen. Vad har ingen? En vinnare, Grejhöjta! Nu, vår vän, är det dags att valla fåren. Det här ska bli alla tiders tre extra finnemang. Ska samlas ihop, inte skrämmas iväg. Du har ju längden inne, gör något konstruktivt. Sätt fart! Grejhöjta! En smula våldsam kanske, men du samlar ihop dem i alla fall. Ingen, vilka konstnärsanlag! Det här inga benet ska la väcka ända till jul.